كهرباء. Anuerum ju. Båda är liksom där i lillrummet. I båda i rummet. Nej, nice! Åh, så snyggt spelat av det. Jag måste hila. Jag ska ju till GM då. Så, grattis. Vadå, vad ska du göra? Till GM. Mhm. Det är väl inte så farligt, eller? Nej. IKEA är ju en sån där affär där alla får plats, så det är så stort. Man behöver inte få torgskräck bland frukten, liksom. Ja, men du får bestämma igen. Va? En diskjockey som sköter mätsystemet. Han är utanför, han går in nu. Va? Han sköt ner mig? Alltså, jag fattar inte. Så vart sprang han någonstans? Och med huset här... Alltså, jag, på ett sätt är det rätt bra, för att det är svårt att kolla ner från kullen. Och jag har rätt bra ut. Oh, shit, shit, shit. Han kommer in nu. Från vänster sidan. Yes, nej. Tack, tack David. Oh, shit.